men det är lite omöjligt när han står så där. Ja, ja, det är klart det är det förstås. Jag tänkte han skulle sätta sig nedanför ja, nämligen. Ja, ja. Men det är det jag menar, om man har sitt eller ligg, då blir det lite tokigt. Bra! Här var det bra. Stubbarna. Bra! Så duktig! Bra killen! Och så... Låt mig gå bara, det är mitt på balken. Ja, det är bra gubben! Duktig vet! Då var det inget fler, men du drar lite... Konstaterar att här är ingenting, då säger du vad bra!